Hi. Därför. Eisarna är kulais. Folk känns det här fräckt att sitta och filma sig själv. Väl, idag har jag inte så speciellt mycket att göra. Så jag tänkte att tegna ett litet bild på den här. Så får vi se efterpå vad som sker. Nej, nu har jag tegnat en grundform. Gutten manglet øye. Nei da, nå har han fått øye. Nå er jeg veldig glad på henne. Nå er jeg rød i tegnet også. Og her er fasilkopp. Kanskje ikke så bra, men alt går på det neste. Tack för mig.